I denna videon varnar jag för högt ljud och mycket skrik. Vart är du? Där är du, jag ser dig! Nu ska jag veta, det är högt ljud och det är underbart. Vi är inne i, vad heter det spelet? Jag har ingen aning. Alltså det är så högt, jag kommer dö. Jag med! Man kan inte ändra ljudet ju. Nej, vi kör! Okej, vart ska vi? Sprinta på skift vet jag. Okej, nu kör vi. Det är mörkt här hemma och jag kommer kissa ner mig. Min bror sover och han kommer kissa ner sig. Alltså det här är inte bra. Det är så mörkt där inne. Här är några stora pelare här som går in. Oh shit. Vad fina gubbarna var. Alltså jag skakar, alltså jag vet inte. Ja, jag... alltså jag klarar inte av det här. Det är så högt ljud. Oh shit. Vad händer? Jag ser i alla fall sett att det ska vara något rött monster. Ja, vi vet. Så jag ser ett rött ljud så kommer jag sitta och skrika som en liten kärring. Då kommer vi springa fort. Vi kommer springa fort. Men det var du där, ja. Spring! Vi är verkligen gått detta hållet. Ja, det gör vi. Okay. Det känns ju som att det är något annat håll som ser annorlunda ut. Men nu är vi med i kärringen. Vi måste spara sprint till han kommer så vi kan springa och fly. Du, försvinner sprinten. Ja. Ja, då går vi nu. Okej, du kollar, jag kollar höger, du kollar vänster, okej? Okay? Jag kollar vänster. Men om jag ser honom kommer jag att skrika som en kärring. Ja! Vad var det där? Shit, jag... Jag vill inte ha med mig, nu stänger vi av! Spara sprinten nu bara. Vi kan sprinta lite faktiskt, som vi kan göra. Nej, men vi kan tala på sprinta nu. Jag men måste ha den. Jag kommer ju börja lipa och gråta om lade inte... Lade du inte säga ett varv, Stefan, det kan bli kul. Nej. Var är du? Vart är du där? Jag tror att jag har tagit bort dig. Jag får släppt en monster, det hade varit roligt. Bara, ja, men du. Men det är ju ingenting här borta. Ja, men vi fortsätter springa, vi kommer hitta någonting. Men här, måste, här är det inga träd längre. Så. Här är någonting, en lapp! Och då syns det. Du har varvat ett fel snart. Okej, oh shit vad rädd jag blev, det var en röd gungställning. Men det här, ska vi åka lite eller? Går du nej, hoppa? Jag ska vi springa ifrån. Jo, kom, vi hoppar upp. Nej, jag tänker inte stå kvar. Kom. Men du springer inte utan mig då! Kolla bakom dig. Nej. Aldrig. Inte en chans. I mitt liv. Att jag ska kolla bakåt, så jag kommer bara gå framåt. Jag ska kolla åt sidorna. Jag vill se så lite som möjligt. Jag vill inte se. Också. Jag önskar aldrig mindre skärm. Vad det nu skulle hjälpa vet jag inte, men jag önskar aldrig det bara. Ja, det var sant, men då ser du ju, då ser du koncentrerad och kollar på vad du ska se. Okej, nu blir det konstigt. Allting ser ut som gubbar för mig. Jag är ju hur rädd som helst. Alltså träden, vad är det för träd? Här var det någonting. Ja, här ändrade du. Nej. Vad gör du? Vad gör du? Spring efter mig. Vad är du? Jag har ingen aning. Vad är du? Jag sprang bara någonstans, jag såg han. Vad är du? Spring inte du efter mig? Nej. Nej men skojar du med mig? Jag vill inte kolla bakåt, jag vill inte kolla bakåt. Jag springer tillbaka. Ja, kom då. Nej, nu blir jag andfådd. Nej men snälla Martin, nej! Nej Martin! Jag står själv här! Alltså jag svettas nu! Jag ska kunna både mig och svettas. Jag vill inte vara själv i spelet, vart är jag nu? Jag vet, alltså det här är ju omöjligt att hitta dig nu. Svart! Okej, var är jag nu? Gå tillbaka dit vi var! Kom till änden av kartan här nu, nej. Det är en svart vägg. Nej, gå tillbaka dit vi var, gå tillbaka dit vi var! Fan, ska vi veta var jag var? Det här, vi ska bli rejälskrämda. Men det känns bättre faktiskt om du skulle vara nära mig. Ja, jag är ungefär dit, jag går tillbaka ungefär dit nu. Jo, där borta är du! Stå still! Stå still! Rör inte din fena! Och du är du, shit! Tack, du är något vi måste, vi måste gå in där igen. Nej, shit, du blir högre, vi går härifrån! Vad ritat jag? Oh shit! Det här är någonting! Ja. Nej, nej, inte containrar. Nej! Oh shit, vad han skrek! Jag är rädd! Såg du han ens? Ja, jag såg han. Jag kollade på han länge typ, eller jag... Jag bara, hörde dig bara skrika så kolla bakåt vad det var, och där stod han ju. Men, ser du någon lapp eller? Nej, jag vill leta där. Ser du så du kan klara spelet? Man kan ju säkert klara det här spelet, det går ju säkert. Nej, det gör det inte. Jo, bara man tål att vara rädd. Nej, jag vill inte se! Och det är han! Spring! Ja, men var är jag nu? Ah,
shit! Nej, jag springer mot han! Spring efter mig då! Jag ser din lampa slockna! S! Spring inte du efter mig? Lampan slockna, vart är du? Jag kan inte komma, jag kan... Vad är du, lampan slockna? Jag vill inte spela mer! Vad är du? Jag vet inte, han är bakom mig, exakt! Jag ser inget! Hjälp mig! Han är bakom mig! Jag ser containrarna nu, gå dit! Ja, men min gubbe anfall då och jag har ingen lampa, jag sitter och blundrar i den! Jag är rädd av det här, spelet är sjukt! Jag kommer inte våga gå... I luften och ser, du ser de här stora penarna på ett ställe va? Ja. Gå dit! Jag går dit, jag kollar upp! Ringer dit! Jag har han exakt i bakom hälarna, för exakt när jag vände om så hörde jag allt det här ljudet och jag sket ner mig. Fem gånger. Gå till de stora pelarna. Jag har fortfarande ingen lampa, jag skiter ner mig. Men byxor är väldigt, väldigt våta. Jag vill inte spela med Jakob. Vi måste klara spelet. Om jag kollar rätt upp i luften nu, om han kommer skrika till så kommer jag kissa ner mig. Han är ju efter mig. Men andas min gubbe, så han kommer snart kikla mig lite i analöppningen känner jag. Så nu får vi gärna springa, jag är snart där. Jag är där. Spring då din feta kärring. Okej, är du där nu? Nej, inte än. Jag ställer mig och kollar rätt ner i backen och håller mig för öronen medan du kommer hit. Du skriker nu här. Jag vill inte spela det här. jag ser dig. Jag ser en rygg bakom dig. Shit, du har ljus i alla fall. Jag har inget ljus. Tryck på F eller någonting. Nej, Jakob! Jakob! Ja, men du har inget sprint. Har du sprint? Jag hade nu. Du har ju stått och softat aslänge. Kolla bakom mig! Det är ingenting bakom mig. Spring hit nu. Kolla, han är ju borta, jag dödade innan till det. Shit alltså, han... Såg du han innan du så, kolla. Alltså jag såg han typ tre gånger, du får se videos här alltså. Han är galen, jag sprang rätt in i honom och slår honom. Nej, innan också, du vet hon jag skrek innan. Shit. Det där djuret är inte kul alltså, det är riktigt högt. Man bara shit. Det är som en kråga. Det är ju överdrivet gjort också. Jag vet inte vad här. Alltså han är skrämd och sket. Alltså jag har sket ner mig. Alltså Slender tycker jag är äcklig att se. Det här. Här blir man ju rädd för ljudet och allting. Man vet inte var man ska springa. Har du känt sen när du rör med ljuset typ så flyger gubben iväg. Jag tycker det är ashög sens på det här spelet. Vad gör du? Vet inte. Ser du mig? Ser du mig? Men hur kommer han dit? Jag kan inte styra! Spräng bara! Är du med mig eller? Jag skit ner mig, han stod inte där när jag kollade och sen bara poppade han dit! Nu är vi här igen! Är du bakom mig? Ja! Spring bara! Jag kom då! Det här spelet är ju sjukt! Vem vill spela det här spel, Martin? Jag fick klara av spelet, men jag är så rädd! Det här går ju inte! Jag är så rädd! Jag sitter och gråter igen! Jag också, shit! Jag tycker Minecraft! Jag hade gråtit så mycket i mitt liv. Jag tycker Minecraft var naskigt, det här är sjukt. Ja, men just, jag satt ju fan och skit ner mig för Minecraft. Och ett flygplan, ska vi åka? Vi åker ifrån helt åt lapp. Shit. Fan, vi har snart bra spel, det är typ 3 av 11. Jag sitter och gråter. Oh shit, det här är galet. Det här är galet, seriöst. Jag vågar inte gå hit bort, ska vi gå hit bort? Oh shit, kråkan, shit alltså. Är du bakom mig? Ja. Jag kommer inte kolla bakom mig. Jag måste... Vad är han? Vad är han? Vilket ljud! Vad är han? Vad är han nu? Kom igen, spring! Har du lappen? Har du lappen? Jag fick lappen. Spring framför mig. Nej, jag kan inte springa! Nej! Kolla! Ta mig inte i rumpan. Oh shit, vad rädd jag var, och jag springer alltid in. Oh shit! Oh shit! Spring! Jag har ingen sprint, jag kommer att vänta mig. Kan inte röra mig? Stå stilla för dig, Martin. Ja. Jag kan inte röra mig. Rör dig. Nej. Men varför? Jo, det kan jag. Borta, kolla till vänster. Nej, jag tänkte kolla, jag vill inte se.
Vad gör du? Jag står en bit bak, klack bakom mig. Han är bakom dig! Han står där! Nej! Nej, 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 nej! Jag kan inte röra mig. Han har typ buggat dig. Han står där, han står där. Vi dog. Jag dog inte. Vart är du? Jag har fastnat. Jag har fastnat. Jag fastnar ju. Jaha, jag ser det vad du gör nu. Och han står ju där. Han står här. Ser du att jag rör mig? Då kan han stå här. Nej men shit, vi klarar inte labben. Han bugg... Åh, shit vad nasken jag var! Nej! Nej, jag blir rädd!